Hej. Jag fick ett röstmeddelande på Skype av en tjej. Och hon berättade att det är en tjej på Skype som har förfalskat mig. Hon har skrivit så här på namnet 100% Miss Lisbeth som jag heter. Och hon hade samma bild som jag och sånt. Och så har hon pratat skit om mig. Hon berättade det i röstsamtalet. Jag heter Lisa Knowledge på Skype. Och hon heter Lisa.Knowledge. Så adda inte henne. För alltså, hon är falsk. Utan jag, Lisa Knowledge, är den riktiga. Inte hon. Och jag tycker det är riktigt alltså, dåligt. Alltså riktigt idiotiskt alltså, att man ska försöka förfalska någon. Alltså det går inte liksom förfalska mig. Alltså ingen kan ju vara som mig liksom. Ingen är ju jag. För jag har ju ingen kopia. Och som sagt, lyssna inte på om hon typ skriver någonting till er. Eller typ hittar er. Svara inte på om hon kontaktar er på Skype. För då är det bara fake. Hon pratar säkert bara skit. Så jag ville berätta det liksom, för jag tycker faktiskt riktigt, jag blir faktiskt riktigt ledsen när folk gör så alltså. Men alltså folk är ju bara elaka och, men bara så att ni vet att det är inte jag Lisa.Knowledge. Jag heter Lisa.Knowledge, inte min punkt på Skype, bara så ni vet. Jag ville bara säga det och tack till dig som sa det här och du, ja. Tack Elin för att du berättade detta för mig. Detta var bra information. Och ja. Men det var denna snabba videon. Det kommer komma en nageltutorial idag. Hade jag tänkt. Men ja, vi hörs. Hej då.